sax bomb, sax bomb. Yeah. You're a sax bomb. Uh-huh. You can give it to me when I need to come along. Give it sax bomb, sax magen nu. Nej, ja, magen. Mindset. Och där. Där. Nej, jag blir fixad. Fixa. Jag är zappad. Det är lugnt. Nej, det är bara signa sånt. Den här majorn gråter. Jag går för blind. Kicka chip. Dra chip då. Jag vill lite dra chip. Jukade båda kicksen. Där ja. Okej, men jag Ring of Frost. Now we go. Jag lägger hårt. King of 5. King of 5. Åh, den där pollen samtidigt, alltså. Fucking... Det är dispers, alltså. Or is it? Okej. Va? Vad fan? Jag kommer fira här efter. Nej, blocka. Kom igen, fortsätt. Ja, jag är på. Jag har bara inget. Smokebombar. Åh, oh, nej du. Fuck! Jag är fullfjär. Jag är död där då. Nej, jag är död säkert. Okej. Nej, men kom igen! Nej, vad synd. Där. Fuck. You get a kick. Jag har bara silence. Vad har vi mer? Kan du få Jag har vendetta, så det är mycket damage. Go du Jonas. Silence bara så är han död. Jag silencer. Okej. Okay. Han är död. Evasion så jag inte blir kinnead. Oh, fuck, han hade blinda honom. Nej! Åh, oh, vilken fuck. Jag vill precis blinda honom. Ja. Det löste den då. Thank you.
säger bara, vi spelar det du vill spela. Nej, ja, jag vet inte vad jag vill spela. Jag vill spela som är bäst, jag vill få gladiator. Det är helt fel komp, alltså. Fram bakom pelaren, Jonas, och stund. Mm. Upp den. Mm. Han kommer stå med börna med hela matchen här, alltså. Inne ute. Det kom poppa damage, det är på mig, jag klokar. Jag rootar. Ja, bom, Jonas. Han är inte ens på det, han trycker sig. Vanishen. Åh, oh, jag kan kinna honom här. Okej. Okay. Nej, jag missade det. Ja, jag hade silencen i alla fall. Ja, snyggt. Och följ fel här också. Oh, nice. Jag kanske kan. Han tryckte det, han tryckte det. Nice, nice, nice. Vi vinner nästa. Ja, dra mig, dra mig, dra mig, dra mig, dra mig, dra mig, dra mig. Det är stundad, det är stundad. Evasion, evasion ute. Jag har inga defensivs kvar. Jag kan blinda healen av 5. Fortsätt att pressa damage. Jag börjar vänta. Nej, jag väntar. Han är låg som fan. Nej, jag kan inte längre. Jag bara purgear alltså. Det är bra. Jag kommer blinda nu. Blind. Okay. Jag var klar. Jag med. Åh, nej. Jag går för zap. Ja. Går inte. Så. Jag går för reset. Ja, han är odödlig, fucking 10,000 år. Jag håller honom i grytan, jag håller honom i grytan. Han kommer dra, han kommer stanna med. Nej, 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 dra mig, dra, nice. Jag kör upp healer kanske, eller? Han är inne i oss. Jag har inte. Vitality på. Jag är dock stannad. Jag vänder detta, för ett smoke bomb. Okej. Va? Ja, han dräsk. Dräsk? Ja, det gör det, gör det, gör det. Nej! Min fear försvann. Bodo ligger. Jag har swap om det behövs. Fuck. Jag hade dräsk och vendetta och allting. Han flyr från mig nu. Silence här. Ja, okej. Fick en claw på honom. Jaga. Då har honom. Jag går vän i cheap shot. Jag försöker bara ruta det och... Ja, jag vevar dekon så länge, jag kommer inte dit. Vanish stundar de här två. Jag kommer inte fram. Försöker. Nu! Oh. Nej, han får in den där. Och dekon. Du har blind nu, va? Ja. Börja pressa dekon. Dekon är vår killtag. Jag är död. Spam healar dig! Come on! Blind på healen. Man controller DH. Jag försöker följa upp. Jag tränktade, man kontrollar DH igen. Vem inte? Oh, healen failade. Cloak. Lockad instant. Kommer den? Silence? Nej, han immunade den! Fuck! Nej, det hade varit så kill där. Enkappad. Han är typ om. Ja, han är också om, men... Dotta upp allihopa nu, Shago. Du är död. Jag har ingenting. Literally ingenting. Nej, inte jag heller. En killing. Vänta, jag firar båda DPS-erna. Hör de inte? Jag kan dra dem här. Får jag kalla till dig, Sebbe? Blåa dem. På mig. Försöka häxa DH. Nej, jag blir stannad. Och vitality. Hot dem. Han är silensad. Kanske nice. Kill? Come on. Darkness. Jag kommer att försöka. Det är häxa DH. Ja. Incap. Ja, oh, herregud. Kan vi gå på healer? Ja. Du lossar mig nu, bro. Bara så att du vet. Jag har dispersed. Jag är på DK, jag är på DK. Jag har flame dress. Okej. Okay. Come on! Nice! Yes. Vi lever. Vi vinner. Jag gör Gritty Fade. We'll be right back.
Jag kan dö. Dödar vi honom bara. Han verkar komma. Jag får göra lite... Jag fick zappa den andra. Redline, alltså det där är... Jag hodger den andra. Brutalt setup, så det kommer aldrig hända ändå. Okay, även om du är kvar. Nej, men jag poppar på det här. Alltså, om inte han vill trinka, det vill han inte trinka. Då får han... Nej, okej, det spelar ingen roll. Så du det så klart. Han hade 240k på. Jag sätter den vidare alltså. 240k, det är väl? Nej, förlåt, du sätter den. Du släcker han eller? Jag märker trollen han ska. Jo. Okej! 50k, det är bäst, okej. Sir, just get BFA'd.